Hallå tillsammans. Tillbaka med Nicken plötsligt kommentar. Eller vänta, det här är ingen kommentar. Detta är julkalender 3 och 4. Det kom ingen video igår. Jag var sjuk och så var... Vänta, jag var på akuten igår. Så det var en, kunde inte komma upp någon video. Jag var sent på kvällen. Så jag ska börja med helt enkelt här först. Är den här tröjan går att köpa just nu. Skicka PM. Vad som helst. Jag löser det. Det är hemskt att ni har det. Och ni, den är mycket billig. Mycket billig. Så det är inte bara reklam. Det är en snygg t-shirt. Finns i nästan alla storlekar. Och man kan välja färg på den. Så det är bara att skriva ut PM till mig. Så bestämmer vi. Så är helt lugnt. Ja, och det jag mer ska snacka om här då. Är god jul idag. Det är, alltså det känns som att man kommer till julkänsla. Och idag frågar någon mig, ja, vad ska du göra på Lucia? Ja, Lucia och sånt. Nej, men jag kommer inte på vad jag skulle göra på Lucia. Men det tar man då och inte nu. Jag känner jag firar inte Lucia på det sättet liksom. Jag menar, ja, det är Zlatan. Men nej, men det är bakgrunden till ni t-shirten. Och jag hoppas ni gillar förra gay reaction på förra videon. Alltså, det var lite fult. Jag kom inte på så bra idéer. Men jag, alltså jag känner att jag har blivit mer och mer kreativ för varje sån här grej. Oj, jag måste sluta röra grej. Men jag har blivit mer och mer kreativ för varje så här julkalender det jag gör. Så den 24 kommer jag översta komma med första, vad heter det? Kommer jag på filmens namn. Vi kan säga typ Star Wars-filmen eller någonting. Jag tänkte säga... Vad du skulle säga? Ja, jag skiter i det. Ja, vad jag mer hade jag tänkt säga? Jag har kört FIFA. Anledningen till att det inte kommit upp så mycket FIFA är faktiskt att självklart anledningen att jag har kört en annan slags grej på FIFA. Och det jag har kört är My Player. Och jag tänker, eftersom jag inte får så många visningar så kommer det nog bli roligare om jag startar på den. Och faktiskt håller mig till den nu. Jag lovar. Om jag inte gör det kommer jag ju fan döda mig själv. För då har jag betett mig roligt. Så jag kommer börja med den serien. Det kommer bli riktigt roligt för att jag redan startar på den. Och jag är ju såhär i IFK Göteborg just nu. Det är My Player såhär. Och så... Men här ser ni alltså laget som jag kommer ha i min sak. I min giveaway på julafton. Så den som kommenterar i alla de här sakerna. Väljer jag ut någon av dem. Och så får den det här. Eller vart vi spelar i det här laget. Och antagligen kommer de välja Schweinsteiger. Eller Lam. Eller jag tror att det kan bli Lewandowski också. Så det var nog allt för den här videon va. Lewandowski. Kostar 8000 på PSG. Hon tillhör rätt bra spelare. Väldigt bra nick. Lam 87 kan spela. Vi sätter också. Schweinsteiger. Jag är nog en av dem som har bäst skott i hela FIFA. Så. Gundogan är bra. Alaba är bra. Dante. Jag skulle förvåna mig om valde Alaba framför Lewandowski. Om. Men det är en julklapp. Det är ert val. Så har vi det här med... Om ni tror att jag ska ta sanning, bara, men jag tror inte du kommer göra det.